Så. Det här kommer att gå bra. Det här är Tilde och Harald. Harald vet, han vet redan vad han ska göra. Men vad är det vi ska vara uppmärksamma på då? Exakt, det kanske är något skit någonstans. Alltså, du behöver inte vara så misstänksam, Harald. Jag tror det är något skumt här borta ändå. Ah, okej, då. Ta en titt på rampen också när du ändå håller på. Det är väl lika bra. Varför skulle det vara något skumt där borta? Nej, men någon jävla häftstift eller någonting. Vad är det vi ska vara uppmärksamma? Men vad ska du fan spela det för om det är ett häftstift? Du ska ju bara över rampen. Ja, det är bra. Efterdra bultarna. Något kan ju ha hänt. Jag tror inte på det här. Det måste vara att jag får ut och springa och kolla. Nej, men skojar du med mig, Harald? Ska du ut och kolla igen? Jag kan inte riktigt se det. Är den för bred för vår bil, liksom? Om rampen är för bred? Ja. För smal, det hade jag köpt. Men för bred, det kan du ju omöjligen behöva dubbelkolla. Jag kommer kolla det i alla fall. Så, vi gör så. Går ut nu. Jag ska bara, en liten snabbis. Vad ska du? En liten snabbis. Vad gör han? Han gör inget halvt någonting. Nej, fast det där var ju inte helt hundra. De är luriga, de jävlarna. Det är något skumt. Det går på tid, det går på tid. Tilde, är du med då? Var det bara det? Ja, Tilde, det var bara det. Och vad tycker juryn om det här? De klarade det, men det tog ju en fruktansvärd tid. Och det var ju bara för att Harald var så misstänksam. Men alltså, vadå, var grejen att skruva på däcket? Ja. Skruva på däcket, köra över rampen. Där har du det. Men du, då gick det ju bra ju. Nej, men vi måste kanske åka hem nu, känner jag, känner att vi spårar.